Hej och välkommen till Andreas kök och Haidas kök! Hej, tillbaka! Tillbaka, äntligen! Som tomte! Som tomte. Ja, det var ett tag sedan. Det var väldigt tag sedan. Vi syns ju ganska ofta ändå, men ingen film. Men minst en gång i veckan i alla fall gör vi. Jag får mest skäll av honom. Ja. Vad har du gjort? Och sen så ringer jag bara, kan du hjälpa mig? Det blir det. Men nu ska vi inte snacka jobb. Vi ska prata julmust. Oj jäklar. Ja. Sveriges största. Massa julmust. Massor. Jag tror att det är runt 30-32 stycken. Någonstans där. Vi ska räkna upp allting. Så att, ja, men ska man göra Sveriges största, det kanske blir världens största. Julmust är väl inte så populärt utanför Sverige, Norden i alla fall. Så att då borde det bli världens största julmusttest kanske. Jag har inte hört talas om någon julmust utanför Sverige i alla fall. Jag vet inte. Någon tittare kanske kan tipsa oss ifall det dricks någon annanstans. Precis. Ja. Nej, så det ska bli kul. Vi vet ju inte vilka... Jag vet ju vilka jag har köpt, absolut. Vi kommer en lista sen, men vi vet ju inte vilka vi får för att Maria får hjälpa till att hälla upp dem i glas och så dricker vi och så ger vi dem betyg från 1 till 10. Vad vi tycker de är och sen hittar vi säkert ett snittbetyg på det så vet vi vilken som är bäst och sämst. Ja, och nu har inte jag druckit någon must på jättelänge sedan i julas såklart. Inte jag heller, jag har inte druckit på länge och dessutom, jag vet inte hur du var som barn med julmust. Jag gillade inte julmust som barn. Och jag drack ingen julmust som barn. Utav naturliga förklaringar. Men däremot så är jag jävligt sugen på julmust nu. Så jag kommer tycka att allting är gott. Allt är gott tills det här är klart. Ja. Då vill jag aldrig mer se det. Precis. Så är det. Ja, men det blir bra. Men vi kommer få in de här och så testar vi så får vi klippa så blir det lite hackigt. Men ja, jag tror att det blir bra där. Det blir jättebra. Nu är jag sugen. Nu kör vi. Jag ska ta och värma upp några lustigbullar bara. Så att vi kanske kan... Jo, men... Ja, det är en naturlig... Vi måste ha någonting där. Ja, någonting mer juligt än bara dig och mig också. Jag börjar värma dem i alla fall. Renoveras. Det ska det? Jo, jag måste renovera hans motor. Ja. Men... var inte det en ny motor du köpte förra året? Nej, förra. Förra? Ja. Men det var mycket problem när det regnade i Södertälje sist. Ja. Motorn bara dog. Ja, Julmust! Årets första. Och för att fira det här med julmusten, då dricker vi så här fina Coca-Cola-glas. De var fina. Ja, de är fina. Luktar mörk. Verkligen mörk. Ljuset tittar inte att se. Nej. Det här smakar nästan glögg. Är du säker på att det här var julmust? Det är julmust. Alltså jag tycker att nästan som att den är tjock när man kollar. Som en syrup. Men den är så himla söt. Ja, verkligen. Jättesöt och mörk. Jag kände ju det bara... Alltså den är nästan besk på något sätt. Om du säger någon så här... Kan det vara ekfatslagrad eller någonting. Eller någon lagrad must. Och det spelar nog ingen roll. Den var ingen god. Alltså det är nog inte det äckligaste jag druckit. Men ingenting jag vill dricka. Men... Utav 10... Alltså det första intrycket jag fick... Jag ger den en 2. Jag ger den 2 av 10. Jag ger den en 1 faktiskt. För att det här är som du säger, det är som att dricka sån här, du vet, koncentratkola. Syrup. Ja, syrup. Och det är verkligen inget gott. Nej. Gumkrona. Den här såg i alla fall lite trevligare ut än den andra. Ja. Här luktar det mer must. Om tycker jag. Verkligen. Men den var jättesvag. Ja, nej, den här var... Alltså lukten fanns, men när du dricker den så är det nästan som vatten. Ja, verkligen. Den ser jättefin ut att titta på. Och i ljuset så här så tittar den lite mer än den förra i alla fall. Bubblig och fin, men
Nej, ingen smak. Det är väldigt... Den där är smaklös. Den där ger jag faktiskt en 1. För att det är ingen julmust överhuvudtaget ändå. Nej. Ja, en 1 också. 1. Den här var... Nej. Eftersom att båda har den här på 1 så är det här just nu årets sämsta. Jajamän. Ja. Jag har också fått en liten skumkrona på. Men jag känner ingen lukt. Nej. Alltså den här var ingen god, smaklös. Men det smakar typ kanel kanske? Blaskig i alla fall. Det ser ut att vara mycket kolsyra. Men sen när man har det i munnen så är det ingen kolsyra alls. Det är ingen reaktion. Nej, men jag tycker det smakar kanel om den. Jag vet inte om du känner något sånt när du dricker. För det var det första som slog mig. Någon liten smak. Kanel, kardemumma eller något. Nej. Du känner inte det? Jag tycker om kanel och kardemumma. Jag hade nog känt igen det. Jag tycker inte det i alla fall. Men det gör du. Ja, jag söker djupt. Går långt att hitta någon typ av smak i den. Du försöker vara snäll. Du försöker vara snäll. Men den är inget bra ändå. Jag ger det där en 1. Ja, det gäller mig också. Idag är jag inte snäll tydligen. Var du på Tyrolen idag eller? Jag kände julmust långt ifrån. Jag behövde inte ens gå ner med näsan in i glaset. Är det så pass? Det var nästan här jag började känna julmust. Ja. Fortfarande svag. Jag känner inte igen något av de som jag brukar dricka. Apotekaren och sånt där. Det här håller... De andra som vi har kört, de andra säger nej. Och den här var också nej, men... Den här börjar lite närma sig känner jag. Börjar sig komma. Men det var inte så mycket smak, men det var inte söt. Undrar om det är någon sockerfri variant. Kan vara så. Eller något. Du tyckte att den doftade lite mer julmustigt, men jag kände den direkt att det var, nu luktade julmust. Jag trodde det är säkert apotekarnes eller apotekarnes. Nej men något sånt där. Sen tills man drack den så nej, den smakade väldigt lite. Ja, men jag skulle kunna ge den en 3. Oj! Men den var inte så äcklig ändå liksom. Det var... Ja, om man jämför med fanns andra. lite smak. Ja, men det fanns lite smak i den. Och den var inte äcklig på det sättet. Men det är inte så här bara... Det är så här light-variant. Ja, men då kör jag på en 2. Ja, det är det högsta du har gett än så länge. Ja, men... Det är bra. Jag har, julmust. Det är heligt. Man dricker inte så ofta julmust, så det ska vara bra. Det ska vara bra. Alltså det var en tjock skumkrona som verkligen ligger där. Väldigt fin med skummet alltså. Nej men den väldigt tjock skumkrona som ligger där som verkligen inte vill röra bort sig. Nej, verkligen. Och sånt där. Kanske inte släpper igenom så mycket doft heller då, för jag känner inte så mycket. Nej. Jag smakade inte julmust. Det här vet jag inte vad det är. Det här smakade ingenting. Alltså det smakade inte gott. Det ser jättefint ut men det smakade inte gott och det påminner inte ens om någon julmust. Nej. Smakar sockerkulör på något sätt men typ. Inte julmust överhuvudtaget. Nej, den här var inte okej. Det här var inte okej. 1 sätter jag. Ja, och jag kör på detsamma. Och nu måste jag faktiskt ta en liten bara för att få bort den här ta smaken. lite must av min fina bulle. Alltså jag hade hoppats på att det skulle komma med så här 3 och 4 i smaker och sånt där. Men vi ligger ju bara på bottenplanet känns det som. Så att det här är bara 1 och 2. Ja, men vi får väl se. Det kanske kommer de här klassiska. Jag kanske har börjat med något verkligen så här okända eller någonting. Men här känner jag i alla fall julmust. Då börjar vi snacka lite. Men fortfarande ingen smak. Det är någonting som påminner om julmust i alla fall. Men det är inte ens i närheten av det som brukar vara. Nej, den är så himla svag i smaken. Och jag önskar visst.
Det här är bara nummer 6. Visste jag att vi bara skulle göra typ 15-20 stycken och skulle kunna dricka mer, men eftersom att vi inte ens är halvvägs så vill jag inte dricka mer för jag vet hur jag kommer må. Annars om jag skulle vilja få en ordentlig klunk annars bara hur smakade det här? Ja, nej men jag tror inte på det här. Det här är inte... Den är inte söt. Frågan är om den är sockerfri då. Jag vet absolut inte vilken det är heller. Jag tror att den är sockerfri. Men den är inte god. Den är inte äcklig. Det finns inte så mycket smak. Alltså den var inte äcklig. Jag ger den en 3. Oj, så pass. Jo, men det är något jag kan dricka sådär. Men den var inte äcklig så att jag skulle hälla ut det som typ den andra eller något sånt där. Alltså om jag skulle köpa det här, om det är nu en burk, om jag är jättesugen på julmust och köper en burk och skulle det vara här. Jag tror jag skulle slänga den. Jag skulle inte dricka upp den. Jag skulle inte dricka upp den för att då hade jag varit så pass sugen på julmust. Så då hade jag varit besviken. Då skulle jag slängt den. Så att jag är den etta faktiskt. Men om det här hade varit något konstigt... Säg då. Nu har inte vi det i testet. Eldorado julmust. Kanske jag hade förväntat att den ändå skulle kosta... Alltså smakat så om det var en burk där för 4 kronor och det var Eldorado julmust. Då hade jag nog druckit upp den ändå. Men hade den typ kostat en petflaska... halvliter 15-20 spänn. Då hade jag blivit riktigt förbannad för de pengarna. Men blir jag bjuden på det här så skulle jag kunna dricka det så. Men... Jag hade bara gett det till ungarna. Här har ni ungar. Det är det som jag kommer göra sen. Du vet vad jag ska göra med all julmusten när det är klart. Så att allt som finns här i botten, det kan du få ta hem. Som tack. Andreas, vi har hur många kvar som helst. Ja, nu blir det nummer 7. Börjas. Tackar. Nej, men jag tänker, alla glasflaskor som är kapsyl på, de kan också få ta hem. Jag tar det är ju lätt. Okej. Den här doftade verkligen annorlunda. Den här doftade annorlunda, men jag tyckte inte det luktade gott. Luktade det trä? Alltså ingefära, det var det första jag tänkte på. Jag vet inte, jag är helt ute och kanske cyklar. ingefära, men kanske någon apelsinsmak då. Nej. Nej, fy fan. Nej. Nej, fy fan. Nej. Jävla smak. Ja, nej, det här var inget bra alls. Alltså jag känner igen doften. Ja, men jag känner också, men jag tycker det är lite trä, kem, kåda. Kanske. Ja, men alltså, gran. Ja, men trä, vad heter det? Jo, men precis. Ved. Ja, ved. Ja, men trä, precis. Nej, jag kommer inte dricka något mer. Det räcker med att lukta på det. Det smakar trä eller ved eller kåda. Jag vet inte. Det är inte sött. Jag vill inte börja må illa. Men, nej, jag ger en 1. Gäller mig också då. Jag undrar här om Maria har tagit några egna flaskor som har satt dit där. Så bara, nu ska hon få någonting här. Ja, precis. Ska hon få prova någonting annat. Fin skum. Det var väldigt tjock. Ja. Tjock skumkrona. Jag känner inte så mycket lukt. Nej. Alltså snart kommer jag inte kunna våga dricka någon mer. Kanske lite mer åt ölhållet. Ja. Nej. Nej, det här vart inget bra. Nej, den här är inget bra. Den här är också dålig. No. Vad är det här för program? Ge inte dem någon spänning alls. Jag kan inte ens beskriva vad jag kan inte ens lägga ord i det smaken liksom. Jag vet inte vad det smakar eller vad det luktar. Det luktar inte så mycket. Och det smakar vedervärdigt. Vad är det nästa? Ja, det har vi nästa. Långt innan dig. Ja. Det var ingen skum eller? Nej, inte lika mycket. Någon typ av must. Luktar typ så här lite karamellaktigt. Nej. Utslagen. Blaskigt. Nej.
Smakar inte ens must. Nej, inte ens Smakar någon citron, citrus. Ja. Det luktar lite mer citron än vad det smakar tycker jag så här. Alltså, men det är någon typ av syra som ligger i den här, men den är ju smaklös. Ja, verkligen. Koll på det. Nej, jag sätter en etta. Alltså det är... Etta, då är det inte drickbart. Annars kan jag i alla fall sätta 3 och 4 och sånt där för att de är... Jo, men nu har man ju väntat hela året för att det ska bli, vad heter det, julmust-säsong. Då ska det vara bra. Ja, men jag tänker bara. Tänk om det här är något av de här bättre märkena ändå då, vanliga märken som vi sitter och bara, nej det här smakar inte julmust, det här är botten. Då blir det väldigt jobbigt. Då får vi filma om alltihop. Och så fejkar vi de här resultaten. Oj. Oj, de här skummade. Jäklar vilken krona. Fint. Ja. Börjar smaka julmust. Ja men verkligen. Det är inte helt och hållet men vi börjar. Nej, det är inte så kraftfull alltså. men ja. jag skulle kunna kanske tänka mig en 4 för den här. Oj, så pass. Ja. Ja, men jag tycker den är bättre än den förra som jag gav en 3 som ändå var svag. Ja. Nu börjar jag tycker att man börjar närma sig julmustsmak. Absolut. Den här smakar lite mer jul. Eller must, ja absolut. Det gör det. Jag kommer ge den en 4. Jo, jag ger den en 4 för jag tycker den är rätt okej så. Även om den inte är kraftfull smak så. Men det, är i alla fall, det börjar i alla fall komma upp till julmust. Ja, men om man ska jämföra så med den förra och den förra då blir det lite jobbigt. Ja, för då är den ju bäst av alla tycker jag. Men du får se vad du vill. Då får jag köra en 2 då. Absolut. En 2? Jajamän. Yes, du är hårdare än mig. Ja. Nej, men det är bra. Jag har väntat hela året på musten. Det är nummer 11. Ja. En tredjedel har vi gått igenom. Oj. Ja. Jag undrar de som knåper ihop det bara. Nu ska vi göra någonting som vi bara kallar för julmust. Jo, men ändå det måste väl finnas någon mer? Har de ingen stolthet alls? Nej. Egentligen, eller vad är det som händer? Den här doften tycker jag att jag känner igen i alla fall, men... Se. Men inte smaken. Nej, det finns ingen smak. Det finns ingen smak. Ja. Det finns ingen smak. Det finns ingen smak, jag vet inte heller vad jag ska... Det går inte att beskriva. Det är liksom... Alltså den är inte äcklig, men det finns ingen smak. Det är bara något kolsyrat utslaget liksom av utslaget liksom bara... Ja. Jag kan ge den en 2 för den är inte så äcklig så att jag bara blä, men den är inte god eller någonting. Jag ger den en 1. Ja, vi får en 1. Assistenten gör ju väldigt bra där ute. Jag hör ingenting om det är någon glasflaska eller burk som öppnas. Nej. Jag trodde man kanske kan höra, okej, nu är det ändå en glasflaska som öppnades, men det är fan med knäpptyst där ute. Maria, hon är duktig hon kan det där. Hon är hemlig. Barnen som låter mest. Ja. Ja, inte julmust i sig. Nej. Nähä. Min första tanke är att jag har säkert fel. Det här är då nummer 12. Undrar om det här är trockamusten. Kan det vara att jag känner igen smaken och doften lite, men jag kan inte sätta något fingret på vart det är liksom. Men... Nej, den är inte god. Är den inte god? Jag tycker inte den här är god. Den smakar mer läsk. Och inte julmust. Jag får någon liten syra i munnen som jag inte gillar. Men är den inte godast av alla då? För det tycker jag i alla fall. Den är så här helt okej liksom. Alltså bra mycket bättre än de andra. Inte julmust, men det kan vara någonting helt... Ja, om det är trockamusten så är det ju Trocadero-must. Ja. Så jag börjar fundera på om det är trockamusten. Ja, men... Eller så är jag helt lurad ändå. Jag vet att trockamusten är med i testet. Ja. Jag kan inte komma ihåg att jag har testat just trockamusten. Nej, jag har inte testat den heller. Men men... den finns både som zero och vanlig. Ja, okay. Men jag kan ge den en 4. Den har lite skumma smaker. Det smakar inte julmust, men den är drickbar och helt okej.
Men jag ger den en 4, även om det är sådär. Men den är lite skum i smakerna. Och jag tyckte inte att den var julmustig så, utan den är god som den är. Eller godast utav alla de andra. Så jag ger den också en 4 faktiskt. Då har vi... Kan vi i alla fall redan nu säga att det här är ju... Det här leder. Ja, precis. Den jag ser fram emot mest, men jag vet inte vilken det är, men det är ju den där på glasflaskan som vi sa om, vad heter den? Sonitz. Ja, jag kommer inte ihåg, men jag vet som du sa, det ser ut som en ölflaska. Ja. Jag kommer inte veta vilken det är ändå, men jag skulle vilja veta ändå. För den är ju väldigt omtalad jämt. Många älskar den. Vi kanske kan bara dricka den och bara prata lite och kolla. Kanske ta ut, alltså när vi vet vad det är. Det börjar lukta julmust. Nu börjar jag känna igen mig. Men där sprack den. Ja. Blaskig. Utspädd. Blaskig, utspädd. Mörk. Nej, den är blaskig. Jag kan ge den en 2. För den är inte äcklig på det sättet, men... Jag ger den en 2, jag är snäll. Egentligen kanske en 1, men jag sätter 2. Jag sätter en 1. Nu vill jag ha min must alltså. Ja, nej, men det här. Ja. Vad har du för mer planer då? Har du någonting som du ska tillaga snart? Nej, någonting gott? Inga planer. Filmer med julgodis. Julgodis? Ska jag göra. Ska jag göra lite cola? Eller? Ja, julkola, någon knäck igen. Jag vet inte om det är film, för jag har ju en film tidigare. Okej. Med knäck, men kanske måste uppdatera filmen och göra det lite snyggare. Men någonting utav julgodis. Och säkert någonting med saffran, för det vill Maria ha. Ja, det är alltid gott. Luktar den här kardemumma? Ja, det gör det. Det här luktar kardemumma. Det är kardemumma. Kardemummabulle. Ja. Kardemumma, kanel typ lite också kanske. Smaken. Men den var god. Ja. Men det är inte den bästa så, men... Inte julmustigt på det sättet, men julig. Ja. Kardemumma, jul, kanel. Absolut. Jodå, det funkar. Jag tycker ändå att det här är den bästa i testet just nu. Är det så pass? Ja. Men det är inte jättehögt. Men den... Ja. Jag gillade kronan. Bubbelkronan. Den ligger kvar ett tag. Ja. Men... Den är godast just nu, men inte den... Alltså... Jag tror att det måste finnas någonting bättre ändå. Men 4, jag kommer ge den en 4. En 4 ger jag den. Ja. Jag kör med en 3 faktiskt. Den var helt okej, men det är mycket mer julmustig. Men vi är inte där än. Nej. Hög krona, men den är väldigt bubblig. Så den är inte tät. Så här, de här kommer nog försvinna fort. Nej. Det känns som att det så här smakar bränt socker på något vänster. Någon typ av brännton var det i den. Eller trä. Kan det vara den här som är så här lagrad i tunnor? Jag tycker fortfarande det borde vara mer mustsmak, för att den där var ingen god. För jag kommer ge den där en 1. Den där var absolut ingen god för mig. Ja, nej, den var ingen vidare. Jag ger den en 1 också. Och kronan försvann direkt, mer eller mindre. Oj. Det var mycket tätare. Imponerande den här. Du fick mycket. Min var... Jag vet inte vad jag ska hälla upp.
Nej! Nej! Det var bara det lilla, jag kommer inte ens prova igen. Alltså vi har väldigt många här med ettor i sig. Det är många som man inte kommer kunna utse, eller det blir väldigt många som blir årets sämsta julmust. Ja. Jag undrar om det var någon ek. Fatslagrad eller något. Den där var ingen vidare överhuvudtaget. Men det luktar julmust. Vågar vi? Vågar jag? Mm. Ja, jag tror att det börjar närma sig lite nu. Men sen tycker jag att den här är lite utslagen fortfarande. Den är fortfarande svag men det smakar julmust i alla fall. Ja, absolut. Men en 3 kan jag ge den här. Det är inte den bästa som jag har smakat. Alltså det fanns inte så mycket att säga. Det är bara att det inte finns så mycket smak men någon typ utav julmust ligger den här i. Jo men absolut. Jag vill ha mer kraft i smaken. Det ska vara lite mer kolsyra också tycker jag också. Men ja, en 3 är väl stabil på den här. Det funkar. En stark 3 för oss. Ja. Börjar bli lite tradigt där. Nu har en skumkrona. Julmust. Jag tycker inte det var så mycket smak. Nej, och fortfarande svag. Svag på smak och svag på kolsyra. Den är ju inte äcklig. För det finns inga smaker. Nej. Alltså... Jag kan ge den en 2. Dels bara för att den inte är äcklig. Men den är ju så svag så ingen favorit heller. Men en 2 kan den förtjäna i alla fall. För att det var ingenting som jag bara kastade bort ändå. Så jag sätter en 2. Ja, jag kör en 2 också. Absolut. Så är det. Det är nästan om man skulle behöva, med tanke på de äckligaste man har smakat, så borde man satt dem ettor. Så får alla andra automatiskt 2:or på något sätt. Så att alla andra kommer lite högre upp. Lite högre upp, ja. På något sätt. För att de är, många som har varit dåliga har ju fått ettor. Men det finns de som är riktigt dåliga som borde få sämre än 1. Tänk om det fortsätter så här liksom. Det här min favorit julmust skulle vara, alltså egentligen inte smaka bättre än så här då. Ja. Det skulle vara skitjobbigt ju. Ja, nu känns det jobbigt. Ingen har fått högre än 5 eller något sånt där och vi gör det största testet. Ja. Då är vi väldigt hårda. Ja, jag har varit hård i alla fall. Ja, jag ska vara hård. Jag var hårda. Nu fan, ingen barnlek det här. Nej, det är fan julmust en gång om året. Det är liksom en månad. Nu är det bra alltså. Nu vill vi ha riktig... Men om vi ska... Jag vet ett test som du verkligen skulle älska. Som skulle göra sen. Fikonmarmelad. Vi ska inte snacka om fikonmarmelad. Det är hur gott som helst. Jättegott. Det här... Känner direkt vad det luktar. Jag kan inte säga vilket märke det är så, men jag vet. Du vet, okej. Okay. Alltså jag vet att det är någon av dem. Ja. Jo, men jag känner direkt... Börjar vi komma i de här... Det här är ett känt märke. Det här skulle kunna vara... Nej, men, Apotekarnes eller något liknande. Känner du vad det luktar? Jag ska ge ett testa dig. Ja, vad luktar det? Vad sa du? Ska det lukta? Ja, vad är grunden? Jag tycker att det luktar väldigt apelsin. Precis, ja. Apelsin. Så här är någon must med apelsinsmaken. Jag kommer inte ihåg hur många jag har köpt, men det fanns... Om det var 2 stycken i test eller 3. Okay. Någon så här Apotekarnes apelsinmust eller något sånt där. Men är det uttalat att det är apelsinsmak? Ja, okay. Jag vet att det är med i testet eftersom att jag har köpt dem. Men jag kände direkt att det här är apelsin. Så jag vet det direkt, men sen är god, det vet jag inte. Ja. Jag smakar apelsin. Väldigt utspädd Fanta. Eller någon apelsindricka. Det smakar inte must. Nej, det smakar verkligen inte must. Det smakar också något. Men den är inte äcklig. Nej. Men så här. Om man skulle kalla det här för julmust, då skulle den få en 1. Bara för att det smakar ingenting med must att göra. Ja, men den är fortfarande god. Ja, jag tycker fortfarande att den är den godaste, men inte super. Jag kan ge den här en 5. Oj. Ja. Nej, men jag kan ge den här en 5 för den är inte äcklig. Men
Skulle det varit så här, men här får du en apelsinläsk och liksom då hade jag förväntat mig typ Fanta eller Zingo eller något sånt där. Då hade den åkt ut direkt. För det är det inte. Men nu vet jag att det rör sig om must. Alltså den är ju ganska god. Men jag skulle ju ha velat ha haft den med lite mer kolsyra faktiskt. Men den är ju god som sig själv liksom. Det är inte kanske som julmust. Nej, men det är ett alternativ. Men det är inte så kraftig. Undrar om det är en zero. Alltså om den är sockerfri. Jag ger den är svag. 4. Ja, då får du 4. Hänga där ibland. På E4-baren. Ja, nu var det ett bra tag sedan faktiskt. Var det? Men senast jag var där så var det ganska roligt. För jag fick med mig brorsorna, mina bröder. Och så drog vi dit. Och det var jättepopulärt. Det blev jättegott. Så att det var bra. Ja. Haida vill få fram en egen rulle där också med hamburgerköttet och sånt där. Det var någon specialrulle du ville göra där. Jag kör alltid på hamburgerkött som de gör så fint. De hackar det i bitar. Och sen så kör de mos som vanligt. Och sen räksallad på det. Och det är barbecue-burgaren. Jättegott. Jättebra. Rekommenderas. Jag ska prova det. Det börjar smaka julmust tycker jag. Det här måste vara någon light-version. Sockerfri version i alla fall. Eller någonting. För den är både så här, inte så mycket socker och ganska... Inte socker. Den är mild i smaken men det smakar fortfarande julmust. Ja, jo men det gör den ju. Så att helt okej som light eller sockerfri julmust. Absolut. Så att jag kommer ge den en 4. Jag kommer också ge den en 4 faktiskt. För den var rätt okej faktiskt sådär. Själv då? Du ska inte prova dig på en tunnbrödsrulle hemma? Gör en egen? Ja. Med min egna räksallad. Nej, det vet jag. Nej, den vart inget bra. Men jag överanalyserade den där jäkla räksalladen. Så att, men jag vet ju. Jag gjorde lite saker som att men det här brukar finnas. Jag tänkte väldigt konstigt där. Jag tänkte att det här kan nog bli bra, men det vart fel. Jag skulle hållit mig mer basic på det där. Och då hade den nog blivit jäkligt bra. Liksom skagenröra som jag gör blir väldigt bra. Men nu tänkte jag räksallad som lite annat, men den vart inget bra. Nej. Det blir så illa. Så är det, men en egen tunnbrödsrulle ska man kunna säkert sätta ihop det efter jul. Ja, men något egen sås till kanske. Det behöver inte vara just räksallad då. Så blir det. Titta på. Nu är det julmust. Nu är det julmust. Nu börjar jag känna igen mig lite. Nu börjar det smaka julmust. Ja. Någon liten beska i det. Jag vet inte om allt annat som man har druckit ligger kvar i munnen. Nu är det väldigt mycket smaker i munnen. Så att den börjar bli lite besk. Men den luktar julmust, smakar julmust. Den är bra. Jag tycker det här är nu blir det här en av de bästa tycker jag. Jag kan faktiskt ge den här en 6. Oj! Jo, men den är bättre än den här apelsinmusten och allting annat. Det här, jag kommer ge den där en 6. Och du har varit förvånad. Ja. Men jag tycker det är bästa hittills. Och det är den som smakar någonting utav must. Alltså med smak som sitter kvar. Det är någon beska i det, men det är nog allting annat som jag har druckit ändå. Ja. Men jag vill ge den en 6. Den är jättebra. Men jag ger den en 4 faktiskt. Då får jag göra det. Och nu blev jag ännu mer orolig över att tänk om det inte blir bättre än så här. Då blir jag helt förkrossad ju. Då får du lyssna på vad jag säger. Ja. För jag vet bäst. Ja, du brukar säga det, men han är också ganska ensam om att säga det. Hur går det med hamburgarsvängen då? Har det blivit något nytt? Jag testade ju McDonalds senast där då. Deras med böndressingen. Vad hette den?
Det är en Max Selection. Var det Mexiko? Eller några mexikanska smaker. Kommer inte ihåg namnet. Men det var väldigt bra. Det var hetta i den och jag gav den en 5. Var det länge sedan? Nej, det var 2 veckor sedan. Den har jag nog missat i så fall. Har du missat? Jag gav det. Det var första början jag någonsin, tror jag, var gett en 5 också. Den fick full pott. Jaha. Den var jättegod och bra smaker och hetta och allting. Så att... Då måste jag uppdatera mig i kanalen. Nu luktar det julmust. Känner du? Ja. Jag tycker den här är jättegod. Alltså det är mycket lukt. Det här börjar smaka julmust enligt mig. Ja. Jag vet inte om det är de bästa. Eller alltså, jag skulle kunna också ge den här en 6. Jag tycker det börjar smaka julmust. Bra smaker. Det finns en sötma, jag tror inte det är light. Nej. Jag har ingenting emot lighten heller, men jag känner inga bismaker. Men jag tycker att det där ändå börjar komma upp mot julmusthållet. Absolut. Det här skulle kunna varit någonting i en petflaska. Jag vet inte hur det är det här med burk, pet och glas. Om det påverkar så himla mycket smaker egentligen. Många säger att med glas, dricka cola eller något sånt där i glas, det är det bästa som finns. Jag tror på den att kolsyran är bäst i glasflaska i alla fall. Glas eller burk. Och jag tror att petten läcker. Den läcker, ja precis, exakt. Så att jag skulle kunna tro att det här är någon typ julmust. Kanske har en bättre märken om att den kommer från en petflaska. Ja. Och därför påverkar den lite av smakerna. Men jag kommer ändå ge den en 6. För den smakade julmust. Och jag ger den en 5. Det är faktiskt det högsta betyget du har gett. Är det så? Än så länge. Åh. Så det här är faktiskt, det här leder. Så nummer 22 ligger i toppen. Nej men den här var... Den här en saffransbulle. Jag gjorde ju lite strategi här med saffransbullen och inte ta pepparkakor. För jag tror, skulle vi ta pepparkakor skulle det påverka smaken så mycket för det är så mycket kryddor. Jo. Så att tungan skulle domna bort. Jo men det tror jag, absolut. Sen är dina bullar lite godare än pepparkakor. Nej, så det där med McDonalds. Det är min bästa början. Första 5-poängen jag gett. En burgare. Max har varit nära ett par gånger, vet jag. Jag tror att jag gav någon 4,5. Jag var tvungen att anmärka någonting. Okej. Men det här kunde jag inte hitta en enda anmärkning på. Alltså, Ja, jag fick en bra burgare, bra adressad alltihop. Kanske inte såg ut som på bilden, självklart, men... Men vilken burgare gör det oftast liksom? Det är ja, men så är det inte någon ändå, men den var bra. Ja, okej. Ja, men det måste jag kolla. Jag satte halsen! Jag satte halsen! Oh my god. Undrar om det här är ekfaktslagrad eller något. Jag tycker inte det. Eller jag tror... Jag kan inte så mycket om det där. Eller jo, nu när jag verkligen luktar på det. Någon så lagrad i alla fall. faktiskt, Kanske ja. någon lagrad. Alltså så här, när jag först luktade på det så tyckte jag det här luktar ju ganska gott ändå. Det här smakar träigt. Jag tycker det smakar tunna. Jag ger den en 1. Dels satte jag halsen det första. Nej, jag satte i fel stup eller halsen. Men sen försökte jag ta en till klunk där, men jag tog väldigt lite. Men den är ingen god. Ja, nej den här funkar inte. En 1 på den här. Ja. Nej, men du ska få bacon jam idag på din burgare. Ja, det är kul. Tackar. Så god den ser ut att vara. Hoppas att den är god. Den luktade inte så mycket. Inte? Ja. Det var inte så mycket krona i den. Alltså den här, kollar man... Ja, du fick mer kronor än jag Ja, fick. vad fan är det här då? Kanske Du jävlas. skakade med den? Nej. Kanske var hellre mer våldsamt. Jag vet inte. Men färgen är ju okej, men... Ja. Nej, men inte äcklig, men... Nej, verkligen inte. Jag tycker den påminner bara mest om utslagen Pepsi typ. Ja, men skulle du ta så här som Pepsi eller Cola när du inte har någon kolsyra kvar och ljummen.
dra ut den liksom. Så att man har stått på bänken med öppnad kork hela dagen. Jag ger den en 2. Jag tänkte precis säga det. Det är inte den äckligaste, det har vi redan varit med om de andra. Får hoppas. Om tittarna gillar det här så då har du lovat att då ska vi göra Sveriges största påskmusstest. Åh! Du. Och vi är utklädda till kycklingar. Ja, det också. Nu fick jag mer kronor kanske än dig. Skumkrona. Nej, vi fick lika. Nu försvann den inte. Men den är väldigt stora bubblor. Ja. Typ som den förra faktiskt. Lite. Nej, inte den förra. Nej. Den förra var ju väldigt äcklig så. Nej. Den innan. Den går jag... Nu är vi på 25. Den förra var ju 22. Den går jag 6 och du en 5. Är det den du tänker på? Jag hade en 6 och en 4 också. Ja, men det är lite... Luktar must. Smakar lite must, men väldigt svag. Verkligen. Men den är inte äcklig. Nej. Jag ger den en 3. En 3, nej men den ligger någonting där, men det är inte... Varför ska den vara så utslagen eller kolsyrafri så att säga? Hade det bara varit lite mer kolsyra så hade det varit helt okej tycker jag. Men ja, jag ger den en kärd 3. Ja, den är inte äcklig. Nej. En 3 är okej. Ja. Jag börjar bli trött i armarna. Här luktar must. Inte äcklig. Luktar inte illa. Men nu är vi där igen. Jag tycker att de smakar för lite, eller det är för lite kolsyra fortfarande. Ja, lite för blaskig. Jo, men det ska inte vara allt för mycket kolsyra. Det brukar inte vara i en julmust. Jag brukar ju få ut det apotekarens brukar vara jättegoda. Med lagom mycket kolsyra. Enligt min smak i alla fall. Nej, men de är väl små. Liten kolsyra, små bubblor kanske. Det smakar inte så mycket must ändå. Den är fortfarande den är svag. Den luktar, den är utspädd. Jag kan fortfarande ge den en 3. Ja. Men jag börjar fortfarande bli orolig för det här testet. Ja, men det är ju det jag menar. Det är liksom... Det var väldigt många märken. Liksom. Det var Mora Must och det är Apotekarnes och alla möjliga. Jag hade tänkt att wow, det här får 8 ganska fort. Men har vi bara fått bottenskrapet och allt kommer nu. Ja, men spännande. Men ja. Jag såg så här häromdagen på jobbet så satt jag så här. Så att axlarna tittade upp och bara, vilken gubbe du har blivit! Du har blivit så gubbig! Och vadå då? Men du har gått ner i vikt. Du har blivit så gubbig. Ja, okej, tack för den. 27. Så jaha, vem var det som att du hade blivit gubbe då? Jag hade blivit gubbig. Vem sa det till dig? Vem sa det till mig? Vem var det? Nu ska vi se. Jag tror att det var... Jo, men det var ju Rickard såklart. Nej, har du gått ner i vikt? Ja. Men gud, så gubbig ser du ut när axlarna tittar fram så här. Ja. Tack. Först så frågade han, har du gått ner i vikt? Ja, tänkte jag. Vad snäll han är. Då var gubbig. Okej. Ja. Nej, luktade julmust. Och den här känner jag igen. Tycker jag. Tror jag. Ja. Jag tycker inte den var jättestark i smaken. Nej. Men rätt okej. Det verkar vara en del kolsyra i den, speciellt när man snurrar. Luktar julmust.
Den är fortfarande svag. Den är svag. Men ja, det har ju de rätta grunden då. Men fortfarande svag, absolut. Jag kan ge den en 4. Det börjar ändå vara lite åt musthållet. Men den är för svag. Och jag är den en 3 bara för att just att den är så svag. Vad ska de göra för att få en 10 eller ens komma över? Jag har haft några 6 som har faktiskt varit rätt okej, men jag börjar bli orolig för att men alltså, jag har sett några andra tester, några andra youtubers och sånt där. Det här är en 8, det här är en 6 och 1. Så jag undrar vad de känner för smaker som jag inte känner, eller om de dricker väldigt mycket. Men ja, frågan är om inte de har druckit dem redan och sen så försöker bara för att vara snälla eller roliga eller jag vet inte. Ja. Men om den högsta vi kommer till, i alla fall jag är en 6 och du är bara en 5 just nu. Ja, jag då börjar jag bli orolig här. Ja, jag är orolig för min smakläka för jag tycker om julmust. Ja, eller så kanske det är någon placebo. Om man ser flaskan. Ja, så tycker så man bara, men det här ska det smaka. Det är ju så mycket det där med cola också. Man kan inte känna skillnad på cola och Pepsi. Men jag tror att jag gör det i alla fall. Jo, men många säger ju det. Men när man väl testar. Jag säger också det. Jag kan. Den kan vi göra en blindtest på. Det hade varit jävligt roligt. Ja, så pass. Den där gick tillbaks. Ja. Nej, den här smakar medicin. Hostmedicin. Det här gick tillbaks. Jag kände direkt i munnen att nej, det här vill inte jag svälja. Ja, men kände du träsmak eller? Kände du träsmak? Eller? Någon typ eller lite... Jag vill inte svälja den. Jag kommer inte prova den där igen heller. Nej, men jag tycker att den smakar instängd och gammal, unket typ eller sånt där. Och kanske den är lagrad 6 månader. Precis, exakt. Ja, en 1 då misstänker jag. Jag tror inte att du vill ge ett högre. Ja, nej. Det här är 1. Ja, den där. Det här var den första jag till med spotta ut. Jäklar vad de här. Det här är en krona. Vad gjorde hon? Ja, du skakar på flaskan. Ja, kanske därför vi inte har någon kolsyra de här på mig. Häller upp det konstigt. Ja. Nej. Första smaken som kom var men sen bara blä. Ja, eftersmaken var verkligen jävligt udda. Milt uttryckt. Det smakar inte must. Tycker jag. Bara kolsyra också. Den smakar inte must. Nej. Inte ens i närheten. Nej, eftersmaken som kommer är jättekonstig. Den vill inte ens jag smaka igen på. Jag kunde ta den igen så, men det var eftersmaken är typ golfmopp. Ja, men det är något så här smakar kemiskt, men inte så här skurmedel på något sätt så, men ändå så här golvmopp som man har glömt ha haft framme eller något sånt där som börjar surna. Alltså legat ett par dagar där. Ja, jag antar att du skulle ha en 1. Nej, den var ingen vidare överhuvudtaget. Hur många är det kvar sen efter den här? Jag vet inte hur många vi har. Jag kommer inte ihåg hur många jag räknat till. 2 kvar. Så då är det 31 stycken då. Ja, vad bra. Det luktar julmust. Ja, nu blir jag ännu oroligare för mina smaker alltså. Den här var god. Ja. Den här luktar julmust. Det smakar bra. Frågan är om jag ska ge den en 6 eller en 7. Ja. Nej, men den här smakar gott. Julmust är det i alla fall absolut. Och väldigt högt, absolut. Jag kommer ge den där en 7. Jag skulle vilja ha lite mer kolsyra. Men det där kan bero på att jag har varit lagrad
Eller att den kanske inte är tillräckligt kyld. Men jag tyckte fortfarande att... Jag tycker det där är den bästa än så länge. Med smaken. Men jag tror precis. Jag tror att om den är kyld liksom från kylskåpet då blir det en helt annan grej. Men det har stått ute nu ett tag också så den är ju kyld. Men du får sätta det du. Jag tycker i alla fall det här var bästa i testet. Jag kör en 6. Det är det högsta du har gett i alla fall. Så då ligger den här ändå i toppen. Ja, jag tror inte vi kommer bli sponsrade av några. Vad bra betyg ni gav. Hög krona, men stora bubblor. Så den här försvinner jättefort. Väldigt mörk också. Men det luktar must. Den är väldigt mörk. När man tar mot lamporna så vill den inte lysa igenom. Nej. Ja, den här var... Den var lite svag i smaken. Den luktar mer än vad den smakar. Ja, men jag tycker att vi är så här tillbaka där. Liksom lite karamell eller så här syrap lite. Den är inte lika tjock som den där var. Kändes inte lika tjock, men det är så här, men lite bränd, karamelliserat. Ja. Jag kan ge den där en 5. Jag tycker ändå den var faktiskt rätt okej. Den var lite svag i smaken, men den var inte för söt. Lite lagom utav allting, enligt mig. Den var mörk, så att då var den inte så urvattnad heller. Jag kör en 4 på den här. Det är en 4. Vad duktig Maria har varit. Jag har inte hört en enda kapsylöppning. Jag har inte hört någonting. Jag har hört någon. Ja, hon har säkert öppnat någon och så tar hon någon annan eller något sånt där. Det luktar must. Ja, men verkligen. Tjock krona. Den här var tät också. Du har din är inte lika tät som min här. Ja, det är ju lite mer du, ja. Undrar om det här är en light. Jag tror det. Jag tyckte det första som jag tänkte, det var julmustsmak. Jajamän. Lite svag, men det första som är så här... Det kom det här lilla bieffekten som det kan vara ibland med sötningsmedel. Ja, julmust är det absolut. Men... Jag får lite utav den här bismaken när det kommer till sötningsmedel. Som inte är så jättebehaglig för mig. Men den kan få en 5. Jag kör på en 5 jag också, för den var ändå helt okej. Kanske möjligtvis att det är en light, men den var helt okej. Nej, men det smakar julmust, lite svag där, men jag får en bismak som att det skulle vara light. Så det är det. Vi ska summera ihop de här. Jag kan stänga av kameran däremellan i alla fall, så ska jag bara räkna ihop och sen får Maria säga vilka som är vad. Ja, har vi kollat igenom poängen och fått veta lite svar och veta vad allting är, och vi har blivit lite chockade med vissa saker. Jag var ju väldigt intresserad på utav de här, vad heter den, Saunets och så vidare. Ja, och den gav vi 1 poäng av. Det är många som har hyllat den här och sagt att den är bäst eller sånt där. Det här var en av de sämsta. Jag tänker inte smaka på den just nu, men den här var sämst. Och det hörde även Maria att den var äcklig. Men den som vart vinnaren i årets julmusttest är julmust original Nygårda. Naturlig malt och humlearom. Den här var bäst. Andra plats var faktiskt Apotekarnes julmust sockerfri. Jaha, det var sockerfri. Ja. Och den tredje var den här, gammaldags Moramust, originalreceptet. Ja. Som en tredje plats. Här kommer inte jag har inte druckit den här förut. Nej, i alla fall. Och jag ska kolla. Inte den där heller, den lilla jäkeln där. Nej, det här finns överallt i butikerna. Coopen och Willys och sånt där. Brukar ofta stå separat.
Sen har vi provat. Men jag tänkte vi kan väl börja med den vanliga apotekarnes julmust. Bara... Nu vet inte jag vilken plats den kom på, men det kan vi nog... Kanske... Det kommer en komplett lista efteråt efter texterna då. Så får vi en lista på det där. Vilken den kom på. Den kanske kom ganska högt ändå. Men det var den här du hoppades på skulle vara bäst. Jag trodde också att det här kommer vara... Sånt där. Men det kommer vara en andra plats, den sockerfria. Ja, men den där är ju gammal klassiker. Det är den jag alltid dricker när jag väl dricker. Oftast. Just nu smakar den julmust. Ja. Nej, men när jag dricker den här och vet att det här är apotekares. Då smakar det smakar julmust. Placeboeffekten. Eller vad det nu heter. Liksom när man bara dricker utan att veta vad det är för något man dricker. Vi får se vilken plats den här kom på. Men nu när det kommer så här bara, det smakar julmust. Men när man gör med testen så kanske man hoppas på att det ska komma massa smak. Ja. Liksom att man kanske hoppas lite mer att men det här ska bli mer smaker eller någonting annat än vad det kanske egentligen är. Ja, precis. Man lurar sig själv kanske lite. Jag ska prova den här Nygårda. Originalet, om du också vill ha den. Ta en liten skvätt. Ta bara lite. Så då. Ja. Jaha, skål på dig med ettan då. Jag tycker den här är lenare och finare. Än apotekarnas ändå. Ja, alltså den är ju helt okej, absolut. Ja, fortfarande. Jag tycker den... För mig tycker jag i alla fall att den där var godare. Faktiskt än den där. Ja. Den här smakar på något sätt ändå... Lite för vass kanske. Ja, lite vassare och julmusten. Men jag tycker att den Nygårda var mer behaglig. Ja. Det är två. Man känner skillnad på smakerna. Men jag tycker Nygårda var mer för mig ändå. Och det är den vi har satt fram. Jag gav ju den en 7 och du gav den en 6. Ja, och det var ditt högsta betyg. Ja, men då så. Då har vi ju... Så det är ingenting av det. Självklart. Och du gav den här en 5 och jag gav den en 6. Så att de är nog kanske sockerfria. Och det går det kanske är ganska lika ändå. Ja. För apotekarens sockerfri är väl den som många brukar säga är den bästa julmusten. Okej. Jag tror att det är apotekarens. Alltså det är den som, apotekarens det är ju den som jag dricker oftast. Om jag inte väljer att köpa någon lite finare på... Nej, men det är det. Ja. Men vi ska gå igenom listan. Det har varit lång film. Hoppas på att ni tycker att det här är kul ändå. Det händer ju inte så mycket här emellan. Men... Den där var aldrig mer i alla fall. Den luktar inget gott ändå heller. Jag måste bara smaka den igen och kolla. Ja, prova. Ja, den här ja. Ja, nej. nej. Ja. Det är för vuxen. Den är för vuxen smak. Det är för vuxna människor. Ja, det är så kan det nog vara. Ja. Med det här testet så hoppas jag i alla fall att ni har tyckt att det här var kul. Jag hoppas att Haida kommer tillbaka på något mer roligt test eller att vi testar något burgare eller något. Vi hittar på någonting snart. Det tycker jag. Så att vi får upp tittarsiffrorna också. Ni gillar att titta på Haida. Jag vet fan. Men kul att de gillar det i alla fall. Men vi hittar på någonting kul snart igen. Absolut. Det tycker jag. Ja. Så att med det, nu kommer listan här i scrollande form. Bäst till sämst i alla fall. Så får ni ha det jättebra. Hoppas att vi ses snart igen. Tack så mycket. Hej.